Hej! Idag ska jag prata om den här boken som heter Dödskallar i domkyrkan. Och det här är del 2 av Jack. Och så här ser bilden ut. Här står det text som jag ska läsa. Jag glömde att läsa i första delen, förlåt. Men nu ska jag läsa där. Mitt namn är Jack, jag gömmer mig i domkyrkan i mörkret, hörs andetag och klapprande steg. Nära, det kan nog inte bli värre. Jag vet vad det är. Det blir värre. Värre. Och så står det också längst upp. Elegen, 2 barn och 1000 vilda troll. Så det är en legend om 2 barn. Och tusen vilda troll. Men det är så att Jack går med barnvagnen där lilla trollet där. Han flydde ju från hotellet. Jack flydde från hotellet. Jack har barnvagnen med trollet, lilla trollet. Och Jack ser långt borta, inte så långt, men han ser en korvkiosk. Och han springer med barnvagnen supersnabbt. Och han säger till den här tjejen, jag vet inte vad hon heter, men det är en tjej som lagar korv och så, och hamburgare. Och han säger att han vill ha, nej, Jack säger att han vill ha den största hamburgaren som finns. Och med frites på mest. Och då skriker bebisen att han vill också ha. Han vill ha en hamburgare och en pommes frites. Samma som han. Och så går de till en skog och äter. Och han får en lukt. Och han säger att lilla trollungen, Jack får en lukt. Och trollungen ska följa med han. Det är så att så de går, de kommer till en bensinmack och han vet vilka som finns där inne. Han bankar på dörren 3 gånger och då kommer en person med en skruvmejsel fram. Och då säger en av tomtegubbarna, det är en tomtegumma, en av tomtegubbarna säger, vem är du? Säg vem du är, annars hugger jag. Då ser han är Jack. Hon berättar att han är modig och sånt. Och hon säger om det säger någonting dåligt till han, då hugger hon en skruvmejsel i det. Han är Jack. Säger han att han gör en trollformel som han rädde sig i första serien. Högt upp i världen så börjar en Coca-Cola-burk flyga upp och då släpper de in. Och då äter de tomtegröt. Efter tomtegröten ska de rädda Ebba. Och där går de till en bil, en rostig liten bil. Och de kör och där ser de en människa som är haltar på vägen. Så de säger att de måste rädda den. Och han blir helt förskräckt och om de ser att han har en trollunge med ett troll och små tomtegubbar. Men som tur var det Betty och Rurik som öppnade dörren. Och de kom in. Så berättade de hur de klarade sig. Men det var så att Rurik hade ju svärdet. Betty och Rurik satt i en av påsarna. Trollen hade 2 påsar. Och en av dem var Betty och Rurik. En av dem var Jacks pappa och mamma. Rurik hade ju svärdet så han gjorde ett hål så de kunde fly men inte deras mamma och pappa. Betty och Rurik, när de kom in så berättade de om ett stort troll. Och då blev trollen rädda av det, tror jag. Men
tomtegubbarna, men de ville inte säga det. Så de sa att en annan sak, att det var så att med deras gröt hade blivit gröt kunde koka, så de behövde gå hem. Men så bett jag att de ska åka till ett ställe. Då sa Jack vart. Men då sa Betty att han behöver få sova lite. Och när han vaknar är de vid ett bibliotek. Och det tog typ en halvtimme att komma dit. Att köra. Jättelång tid för mig. För jag gillar inte att ta lång tid att köra. Men det tog lång tid, så han fick sova i rostiga bilen. Och så de går in i biblioteket och frågar bibliotekarien om en bok som är... Jag ska kolla vad den heter nu igen. Vart är den nu igen? Magiska. Den heter Magiska varelser och väsen i Sverige. Och han säger att det finns ingen bok som det för det. Men nej, det ska finnas. Så han visade dem vart författarens böcker ligger. Och där är det så att när han går iväg hittar trollungen en spak. Trollungen hittar en spak. Och det står CV. Vet jag vad står det? Ja, CVL. CVL. För författarens namn som heter författaren som hette, vet du vad heter den? Carl von Linné. Och de tryckte ner spaken och där bytte de det bokhylla, och så var det en bok som där var boken. Och de läste en sida. Äntligen hittade de den sidan. Jag ska läsa sidan. Jag har gjort en fantastisk upptäckt. I flera månader vandrade jag över fält, toppar och genom djupa skogar, och slutligen fann jag det som jag sökte. Bergadrottningens grotta. Men var grottan ligger, kära läsare, det är en hemlighet som jag kommer ta med mig i graven. Men det var så att de kunde inte hitta. De blev alla blev nästan sura. Men de visste vart gravstenen var. Han skulle berätta en hemlighet som han hade hela livet nästan. Tills han visste att han var trollkunnig. Berättar han till Betty och Rurik hans mamma och pappa, Jacks mamma och pappa sa att Jack fick inte göra svart magi för att han var trollkunnig, han kunde det. Han sa att han gjorde det i tjuv. Han gjorde det ändå, han fick inte på natten när de sov. Han lärde sig att hur de väcker skelett till liv, de döda. Och så säger Betty att det stället, hennes gravsten finns i domkyrkan. Så de går till domkyrkan. Och så när de är där går de köper Betty jättemånga sådana här ljus, små ljus. Och då gjorde Jack till bokstäver, fyra bokstäver, och tände alla så att vakna. Så gjorde han en ramsa. Väck dem, det här står det. Väck dem döda, döden är slut. Väck dem döva, lev en minut. Så lever de en minut. De alla blir så att de lever. Så träffar de vetenskapsmannen som är Carl von Lee.
Och så berättar frågan till henne, vart är den där grottan där de ska rädda rädda, vad heter hon? Ebba. Rädda Ebba. Men hon säger aldrig att hon ska berätta det. Då skriker han till henne att hon måste säga det, vetenskapsmannen. Han måste säga det. För att han behöver rädda sin mamma och pappa och Ebba. Då säger hon det okej. Hon kan inte berätta för att hon säger grottan för att en minut börjar ta slut. Då tar Betty snabbt en karta och hon pekar på Kiruna. De ska dit. Och sen mot järngruva ska de. Och det var hela den boken. Hela. Vi får se i nästa del vad kommer hända när de går mot järngruvan. Men det var allt för den här boken. Och jag tyckte att den här boken var bra, rolig, spännande, lättläst. Och den bästa karaktär var Jack som vanligt. Men den här gången var det lite speciellt. Att han kunde svart magi. Det var... hej då!